Sega. Hallå allihopa och välkomna till en... välkomna som sagt till en... välkomna till en demo som jag kommer köra här nu på kanalen. Det här är Sonic World. Som ni ser så... så ser vi lite... smakprover kan man säga. Av hur det är spelet. Okej, vänta lite. Han kommer alldeles strax. Okej, nu är jag tillbaka. Ursäkta för det där lilla avbrottet jag gjorde där. Jag ändrade mina hörlurar som jag hade förut. Så jag valde ett annat hörlurar som är lite mer... ska man säga, lite mer bättre ljud liksom. Det är inte så väldigt basigt. Ja, det här är Sonic World som sagt. Och det här är din sköna kommentator Robixen, inte en gamer. Så nu kör vi vidare. Så det här plus. Som ni ser där så kan man ju köra så här två play race. Men som sagt, det är så här demo jag har hämtat och installerat på Wii U, så ja, så det kommer bli som ett ja, smakprov på vad ni kommer ja, se när jag väl skaffar en spelet och det. Ja, nu kör vi bara, det ska bli intressant att se. Förra videon vi gjorde med Pocket Tournament, den var så jädra rolig att göra. Det som jag ju inte gjorde. Första videon, den var... det var roligt att göra den första videon faktiskt. Ja, just det, Eggman. Åh, det är en fuling. Det kan du skriva upp, Tails. Nej, goddammit, jag fick inte ta den, goddammit. You have to swing back around for it. Predictable. There. He must really. Wow. Oh, de där robotarna är väl för sköna, va? Oh, nu verkar vi störtlanda. Störtkrascha. Lost Hex, huh? Less looking, more landing. All right, I can. Whoa. But it's gonna be bumpy. Well, det var allt en landning där då. Windy Hill, so net. Wow, det där var allt en kraschlandning, eller? Vi kraschlandade inte precis, jag tror inte det. Och som sagt, Hail Sonic Lost World just nu. Som ni ser så är det 3D. Och alla vet ju att... ah shit! Att alla Sonic-spel är ju 3D nu för tiden. Det finns ju många av de här Sonic 3D spel. Det finns ju Sonic... Sonic Unleashed, det finns Sonic Colors på Wii. Och just det, Sonic Unleashed är PlayStation 3, Xbox 360 och jag tror det är på Wii också, tror jag. Sen finns det en massa portabla titlar också, liksom på 3DS och PSP och så grejer. Ah, okej, okay, så på Y så... åh! Oh. Det är nice. Ah shit. Ah, det rullar bra. Aha, damn.
Hoppar du? Finns det inget sätt att göra... Finns det inget sätt att göra fart där? Ah, där! Du håller på knappen ZR. Jag kör på en sån här gamepad, gör jag. Jag kör på det här stora, bärbara skärmkontrollen, gör jag. Det är den jag kör just nu, som ni ser där. Ja, ah, där tar man fart egentligen. ZL tar man fart då. Aha, det var den jag var ute efter. Det var den jag var ute efter faktiskt. Jag måste lära mig kontrollerna liksom. Det är väldigt nytt där ju. Okej, jag börjar fatta nu. I gör du att du attackerar. Se. Wow, där får du jättefart. Och där springer som vanligt då. Okej. Ah, kolla där. Du ska... Ah. Man ska nog inte... Wow, man ska nog inte stampa på de där knapparna. Man ska egentligen bara hoppa på dem så räddar man de här lilla fåglarna. Okej, superfart! Nej, nu är det min superfart. Där såg jag. De där robotarna som ni såg. De där två små robotarna. Eller två små robotar, men... Ni såg ju de där två robotarna som var med Dr. Eggman. För er som inte vet, de där två robotarna... Jag kommer inte ihåg vad de hette nu. Men de två robotarna, de är med i serien Sonic Boom är de med i. Vet jag. Det är vad jag vet. Wow, okej. Okay. Wow. Okej, okay. Det är vad jag vet i alla fall. De robotarna är med på Sonic Boom TV-serien, vet jag. Jag tror att de kan vara med i spelen också, liksom. Sonic Boom-spelen. Det ska finnas två Sonic Boom-spel. Det ska finnas en... ett ska ju vara på Wii U. Och det andra är på 3DS. Sen kanske finns en till 3DS-titel på Sonic Boom. Jag är inte riktigt säker på det. En av de Sonic Boom-spelen heter nog Rise of Lyrix, någonting tror jag hette. Jag har räddat någon blå liten grej här. Jag vet inte vad det är för något. Ah, kom igen. What? Såja. Vad är det? Är det en checkpoint där? Ja, det måste vara en spargare. Ah. Windy Hill Zone 1 complete. 66 fåglar räddade vi faktiskt. Ja, den lilla blå, lilla gulliga grejen, den sover nu. Take it easy there. Oh, stay calm, little guy. Ja, Amy och Knuckles. Did you get those animals back from Eggman? Just the one container he tossed off his Eggmobile. What? Wait a minute. Just the one? Weak. I would have gotten them all back by now. Save the rest of them. Let me go. I hate to think what Eggman's doing to those poor animals. Don't throw back Egg. Don't throw back Knuckles. Don't throw back Knuckles. Ja, det var det för det här demot. Som ni ser, det är bara den banan du kan köra på det här demot. Inte många banor man kan köra, det är ju bara den banan som ni ser precis nu liksom.
jag gillar det här spelet. Det är intressant där liksom. Det kommer nog bli möjligtvis. Jag kommer nog att införskaffa det här spelet så småningom. Som ni såg där så vet jag inte vad de där gubbarna var för något. Men jag tror de är huvudskurkarna i spelet, tror jag. Ja, så det var det för den här demot. Så det här var din kommentator och byxorna på en gamer. Och ja. Och så ses vi i nästa demo. Så ha det bra med er nu och hej då.